Hej! Jag tror jag ska gå ut och ta en valdagspromenad. Hänger ni med? Okej, kom igen. Jag vet inte riktigt var jag ska gå, men jag tror jag väljer Pildammspromenaden. Det är snart vinter och då vågar jag inte gå där längre när det blir mörkt. Alternativet är genom stan, men som sagt, jag tar Pildammsparken. För att ta mig ner till Pildammsparken så går jag igenom MAS, alltså Malmö Allmänna Sjukhus. Och här på norra delen av sjukhusområdet har de precis gjort ordning bostäder för studenter. Det som ni ser bakom mig här, det är alltså bara några minuter från där jag bor. Om ni tycker att jag tittar runt omkring här så tycker jag det är så oerhört pinsamt att stå och prata med min egen kamera. Så att det är därför jag försöker hålla lite koll på om det är några människor som ser mig. Då går jag vidare. Fortfarande på sjukhusområdet och har gått ungefär i 5-6 minuter nu. Jag kommer snart ner till en lite större gata. Jag vet faktiskt inte ens vad den heter, men den gränsar till Pildammsparken i alla fall. Jag kan nu konstatera att det var inte så jättesmart att ta jacka. För det är säkert minst 25 grader i skuggan. Riktigt varmt är det och nästan vindstilla. Så det är jätteskönt, men för varmt med jacka. Ja, det här är Drottning Silvias rosenträdgård. Och här på någon av bänkarna brukar jag sitta. Det är min absoluta favoritplats. Nu står jag däremot inför det svåra valet om jag ska fika på Margareta Paviljong eller om jag ska ta en mjukglass på den portabla glasskiosken här borta. Vi får se vad det blir. Ja, det var en underbar fika i Pildammsparken och på Margaretapaviljongen. Alltid en njutning att ta en vanlig kopp kaffe och kanelbulle där. Sitta i solen och ta det bara lugnt. Jag kan tänka på Idol. Förbi teateranläggningen här i Pildammsparken som ni ser bakom mig. Jag brukar titta på Idol och jag försöker följa även den här omgången. Jag slås alltid av hur enormt inspirerade och taggade deltagarna är så här på slutet när de har chansen att förverkliga sina drömmar. Det rör mig faktiskt till tårar att se hur de lyckas när de har presterat så bra. Det är sådana här ungdomliga känslor som man själv saknar när man börjar komma upp i 50-årsåldern. Jag ångrar att, eller man ska inte säga, att jag ångrar att jag inte kanske satsade mer på de talanger jag hade som barn och försökte göra någonting till 100% istället för att göra allt till 70%. Så var det. Nu ska jag snart vandra vidare. Jag ska sitta här i några minuter till och njuta av solen.
Då sitter jag alldeles bakom Baltiska hallen i stadion. Och jag är bara några minuter hemifrån. Och dagens promenad är över. Jag får tacka för att ni ville följa med på den här lilla turen runt Malmö. Jag måste säga vilken enormt skön höstdag det är. 17 september och säkert 24-25 grader i skuggan. Helt makalöst faktiskt. Så det var allt för mig. Vi hörs. Ha en trevlig vecka.